Hej och välkommen tillbaka det här är Nick Agrian Jag ska gå igenom skriv på eller lika med kx plus m. Det är den som vi ska titta. Vi ska börja med att berätta att k, i är lika med kx är därmed m. m är ju konstant. och k är ju konstant koefficient. Jag har ju berättat det här förut. Och i är den som vi kallas beroende variabel. Den är beroende av x. Och x är det oberoende variabel. Okej, okay? så k och, m, k och m, de båda är konstanta. Okej, okay. och X och Y båda är variabler. De kan ändra sig. Så om du har K och M redan, de är konstanta. Det är ingenting att du ska tänka. Så har du 5X och därmed 3. Det är du klart redan. Så det är jätteviktigt att du letar efter K och M hela tiden. Till exempel här. Jag har två punkter. Det betyder att jag kan leta efter K. Och jag kan leta efter M och jag kan leta efter i är lika med kx addera med m. Okej okay, så vi måste leta efter k. Och sen vill jag mest leta efter m. Okay, vi börjar med k först. Skillnaden mellan i först så har vi 5 minus 4 genom, jag började med den här punkten så jag ska börja det igen. Negativ 3. Subtraer med negativ 1. Så har jag negativ, 1 äh, genom negativ 2 så har jag negativ 1 halv. Och M, hur, hur räknar man M? Jag ska använda den här mallen. Och jag använder en av dessa. Jag kan väl använda den här punkten först. Så har jag 4 äh, är lika med negativ 1 halv multiplicera med negativ 1. Addera med K, det här är vårt k, det här är vårt x, det här är vårt y. Okay. Så har jag fyra och det är en halv. Om jag subtraherar båda led med en halv. Subtraherar med en halv där också. Och där med M så har jag eh, vad heter Noll här. Om jag skulle förlänga den här med två. Med två 8 minus 1 är 7,5. Lika med M. Det är du eh, positiv. Så har jag MR 7,5. Eller 3,5 om man vill. Så i kan man skriva på det här sättet Negativ en halv x adderat med sju halvor eller i är lika med negativ 0,5x Och med 3,5 Det funkar lika bra. Ibland, ibland, det funkar inte med bara två punkter men ibland ger de k-värde och sen ger de istället en punkt. Så kan man leta efter i värde på den, m-värde på den också. Men innan Innan vi gör på det här sättet så eh, letar jag efter m. Vi har fortfarande y är lika med kx därmed med m. Så jag kan använda x där och i där och det är mitt k redan. Så har jag m negativ 1 är lika med k är negativ 6 multiplicerat med en tredjedel därmed med m. Det här är ju 2 så har jag negativ 1 eller lika med negativ 2 adderar med M plus 2 där plus 2 så har jag 1 är lika med M så har jag i är lika med negativ 6x adderar med 1. Där är jag klart med den. Eller kan man göra med den här eh, formen då. Så har vi i det här är min I sub 1 nu det är min x1. Minus negativ 1 är lika med. K är jag negativ 6 multiplicerar med x och därmed en tredjedel. Så har jag i plus 1 är, är med negativ eh, 6x adderar med 2. Okej. Okay. så mi Minus 1 där, minus 1. Hur får jag, vet jag att det är 2 då så negativ negativ det är positivt 6 dividerat med 3 är ju 2. Så Nu är det 0, i är lika med negativ 6x adderat med 1. Nu är det ju klart, exakt samma. Den här är bara lite parentes i kursen. Så om du vill lära dig den här, den är jättebra också. Vill du inte lära dig, det är också okej. Okay. Där behöver du inte eh, bry om dig om detta. Men vi ska använda ändå en gång till. Så har vi. Det här är ju XOB1. XOB är äh, YSOB1 så har vi I minus y minus sub 1 är lika med K x multiplicerat med X-minus x sub 1 Den heter Vad äh, heter en punkts formel heter den här. Så har vi y Subtra med 7 eller lika K är 2 X subtra här med 3. Så i minus 7 är 2x subtra med 6. Och därmed 7 och därmed så har vi i, eller 2x och därmed 1. Det där vi klarar redan med den. Mm? Och då tittar vi att du har gjort redan eller jag har gått igenom redan sidan 90 90 till 94. Så om du är klar med den också, titta på den här genomgången. Så tittar du på, eller gör du 2040 till 2055 uppgifterna alltså. Och vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra, hejdå.